det här med att man ska tänka att man har pedalerna bakom sig, det pratade du med mig om när vi sprang där på Hammarbyhöjdens IP i somras. Ja, alltså igår så pratade vi om lutningen. Ja. Och grejen är det att en del har svårt för att hitta lutning framåt. Och då kan man tänka då istället för att man lutar den övre delen här, så flyttar man den undre delen. Och då lutar man också. Det är som att man tänker att man är på en cykel. Att man har cykelpedalerna under sig, eller kanske lite framför sig, eller lite bakom sig. Och så flyttar man på pedalerna. Och då ser det ut typ så här. Framför mig, framför mig, och under, och bakom mig, och under, och bakom. Hur ska tramporna vara egentligen då? Så att vi slår fast det bara innan vi stänger luckan. Ja, alltså det kan man inte säga. Nej. Nej, utan man får känna, och det som blir bra, det blir bra. Okej, okay. Ja. Det som blir bra, det blir bra.